Så, då har jag ändrat här nu på handtagen så jag har de här mjuka banden istället. Och de här kommer jag sätta runt mina fötter. Om det är så att du har ett helt långt runt gummiband så sätter du gummibandet under fötterna och sen runt nacken så som jag gör med detta. Så, jag sätter under handtagen under mina fötter. Och sen det här gummibandet trär jag runt nacken och ställer mig upp. Nu ska vi jobba med att hitta stretch i baksidan. Så att gummibandet hjälper mig att känna motstånd när jag fäller fram i överkroppen. Och sen nyper jag åt i toppen. Så här vill vi tänka på en rak och fin rygg. Och jobba med underkroppen. Hitta stretch och kom upp. Hitta stretch och kom upp. Du kan lägga armarna på ryggen om du vill. Du kan hålla dem på magen så att du känner att du spänner. Och jobba som sagt med att hitta stretch i baksidan. Vi kommer att jobba mycket med underkroppen. Så det är viktigt att hitta bra kontakt inför ditt pass. Kommer ner och driver upp.